Här har duckat smör, hon filmar. Men då ramlar jag ju och slår ihjäl mig. Jag får du här, döden eller blir bröt? Jag har lite bara väntat så här skit. Varför? Det är väl bara det. Får jag flösa en farmor? Nej, det är Peter O.C. O.ring. Ja. Någon måste filma Krille. Någon måste filma Krille på... Jag tar mig i själv. Krille, hjälp dig. Flösa en farmor. Ta min telefon där, hör Manor. Ja, då vart det bra hans grejer. Eller så ser du bra sak. En annorlöst. Det är ändå. Det var hemma. Här åkte vi då. Vänt lite, vänt lite. Kom här. Vänt. Här åkte vi då. Här då. Ska. Den där stenen gjorde hon. Kolla. Den jorden. Ja, vad bra att jag landade. Vi svarade Jo. Jo, jag är på mig. Adam fick mig att förstå det förut, att det var jävligt grunt. Ska vi se bort den? Hjälp. Bra. Hon kommer att färga. Ja, nu ska du se rumpa i... Ja. Autofokus. Bra. Skickar dig. Se, jag bra fråga. Varken du eller jag. Fråga. Jag tror jag inte. Vad fick jag vill inte vara med på kort. Ah. Det var. Nu är det sån här.